Det låter bra. Yes. Seb på första ordet i denna video. Min polare slakta fisken har jag tagit med mig för att vi ska nämligen bjuda på lite next generation play här. Yes. I Aram. Vi möter typ det mest OP-laget genom alla tider. Minus Siljan och minus Master Yi. För vi har Master Yi. Det känns fruktansvärt oövertygande. Känns det. du får ju förklara för dem vad det här med next generation är då. Okej, next generation är alltså att jag... Nej, vet du vad? Nej, va? Jag gjorde det mesta next generation någonsin. Gjorde du? Japp, jag gick av plattan utan att köpa något. Okej, för att förklara detta så i Aram så kan man bara köpa antagligen när, i början eller när man dör. Annars om du går av så att säga själva köpplattan så får du inte handla. Och det är fruktansvärt next generation, alltså liksom nästa level av det här spelet att göra det. Så ja, Sebbe. Ja. Hur känns det att alltså bryta ny mark måste man väl ändå säga att du gör? Ja, alltså det är ju väldigt skrämmande, men det känns ju som att jag gör någonting nyttigt för nästkommande generationer. Ja, du liksom visar hur det här spelet ska spelas. Yes. Oj. Det är min stora plan och mitt livsmål att... Din ambition att visa hur nästa generation kommer att se ut. Ja. I nästa generation så kommer vi inte använda items i Aram alltså. Nej. Eller items, föremål menar jag naturligtvis. Vad gör för en... No. Nästa generation av League of Legends kommer även vara på svenska. Rakt igenom. Rakt igenom. Så vi håller redan på att jobba lite på att anpassa oss till det här nya sprillans nya systemet. Yeah. Alltså jag måste säga att jag älskar att Corporate Mundo kastar böcker. Det är så här. Ja. Han är liksom ett stort blått troll som kastar böcker. Så att vad ska vi mer göra idag som är next generation, säger vi? Jag vet inte faktiskt. Jag funderar på om man skulle köra APM fast jag inte har någonting som stackar på det. Har du inte? Inte hans... Jo, jag har min heal. Inte hans alfa slag. Nej, alfa slaget är ju AD numera. Är det det? Ja. Gud vad tråkigt. Jag hoppas de ändrar det till nästa generation, även om de redan har ändrat en gång så att de tog bort det. Men ja. Det man har tagit bort kan man alltid lägga till igen. Precis. Hmm. Just nu är ju det här lite ett spel av... hur ska du översätta Pokes? Ett spel av... Av ret. Ja. Okej, av pet. Ja, det är väl... Pet kommer väl närmast. Ja. Ett spel av petande. Ett spel av petande. Nästa generation så kommer ju petandet dock helt försvinna, så det finns ingen mening med det. Ja, och det är ju för att peta så snällt har varit så tittat på hur man spelar LoL. Ja. Just det, och kommer fram till att det här petandet är någonting som de har full upphovsrätt till. Och inget vi kan fortsätta med i det här spelet. Jag tror att jag får first blood. Nej. Jag tänkte att jag skulle känna mig sjuk nästa generation där och bara, ja, men jag får first blood för att i nästa generation kommer du kunna se det hur tidigt som helst. Ja. Till och med innan Sebbe hinner köpa. Men det är ju inget ovanligt i och för sig. Nej, någonting nej. Mer som definierar nästa generation. Innan det icke-existerande petandet börjar så kommer jag ha first blood. Bara för att jag kommer kunna säga det tidigt. Det kommer vara nästintill lag. Nu blir det first blood. Nej. Jag hade inte min alfa slag, mitt alfa slag redo. Alfa slag, kan man säga härskarslag kanske? Ja, det skulle man kanske kunna säga. Eller eftersom att man ändå använder sig av det grekiska ordet eller bokstaven alfa så. Ja, men precis. Jag tror att den där virvelvinden ligger precis utanför busken. Det är väldigt nästa generation i övrigt. Yep.
Alltså vårt förra game var mycket roligare, för då var det mycket mer nästa generations spel. Ja, det är lite svårare, känns lite svårare att spela nästa generation på det här alltså. Ja, det är för pet. Jag får i alla fall plocka upp mina grödor som jag har sått, så att säga. Mm. Alltså det är lite så här. De tjatar lite på lagg i chatten. Och det är inte då lag, utan det är ju lagg. Ja, men precis. Så att man förstår liksom vad det innebär. Nu la jag skölden där på mig själv istället för på dig, Sebastian, för att det... Det är så mycket mer nästa generation. Ja, det är så mycket mer nästa generation att skydda sig själv, speciellt när man har fullt HP. Ja. Eller fulla hälsopoäng, som det kommer att heta här den efter. jag bjuder på lite nästa generations virvelvind där, samtidigt som jag tar ett middelspjut i ansiktet som ursäkt. Jag tar två faktiskt. Ja. När man väl har tagit en så kan man inte få nog så. Nej, men precis. Nu står ju de i busken här. Jag vill ta tillbaka min buske för att det är väldigt sådär. Alltså den där super-Timo skrämmer mig något fruktansvärt. Ja, han är lite läskig alltså. Ja. Tycker inte om när. Nej. Ser du? Ja. Nästa generation att stå i Nunes Ulti, by the way. Det är... Ja. Det är mycket säkrare att stå i ögat av stormen, brukar jag ju säga. Just det. Det är kul att jag har att min sköld heter ögat av stormen. Just det. Men det kände ju du till. Ja, så nästa, gjorde ju det. Så nästa generation som du är. Där tänkte jag faktiskt ta ett Nidalee-spjut, men det fick jag inte för Sona, för att hon var en sjuk next generation. Och kände att, alltså, nej. Den där... Nu använder jag ju då nästa generation igen här för att lägga skölden på mig själv istället för på Timo som kanske behövde den mycket mer. Men det tyckte inte jag att han gjorde. Jag förstår dig mycket väl. Jag hade säkert gjort samma sak i en liknande situation. Oh ja. Det var inte som att någon slog på mig eller så. Då hade jag ju absolut inte fått lägga skölden på mig själv. Nej. Det är inte kosher helt enkelt. Man gör inte så. Ja, nu förekommer det fult språk i chatten här, så jag säger åt er att inte titta dit. Ja. Fult språk verkligen. Mm. Oj! Jag såg ju det där. Jag såg det! Ja, jag såg att den där skulle... Att den väntade på att få slå till mot mig. Så jag köper dödsmössan direkt, för att det är det enda man får göra nu. Och så köper jag stövlar. Jag vet att det inte står nästa generation. Men ja, det får bli så. Aj. Och så stövlar av hastighet, såklart.
Oj. Mm. Själv så köpte jag ju bärsärkens stövlar. Du gjorde det? Ja. Mm. Det känns som det börjar hända lite nu här på andra scenen här liksom. Ja, men verkligen. På andra scenen, ja. Nej, jag hann inte, vet du. Men det är kanske det som är nästa. Det är det som är nästa generation. Yep. Det ska ju medges. Och så är det ju så att man som support numera ska ta så många kills som möjligt istället för tvärtom. Så många dråp som möjligt, ska jag säga. Så många dråp. Så många dråp som möjligt. Förlåt, jag är inte ens själv van vid min nästa generation riktigt än. Nej. Jag lägger märke till en sak som måste ändras till nästa generation. Jag kan inte sätta en sköld på en svamp. Kan du inte? Nej. Det var ju väldigt synd. Alltså jag känner ju verkligen att svampen behöver stormens öga. Ja. Hur ska den annars kunna rida ut till lugnet bedarrat? Ja, men eller hur? Aj. Jag ser att du kör lite nästa generation, du också äter lite Nida Dispute. Det är stort av dig. Ja. Jag skulle så gärna vilja gå in, men jag känner inte att jag hittar någon möjlighet. Nu så. Oj, där kom det en liten lag. Och våran team och kör Next Generation. Det hedrar honom. Jag vill skaffa ett jättebälte. Mm. Jättens bälte. Precis. Alltså det här med Inge YOLO, det vet jag inte riktigt om jag kan sympatisera med alls. Jag tycker om något så ska det vara mera YOLO. Som ni ser nu så förhindrade jag att han fick en alldeles för stor killstreak här. För att hålla honom på jorden. Det kommer också vara viktigt i nästa generation att man hjälper varandra med det. Ja, utan att bli nedhållen på jorden så kommer man ju sväva upp till månen och då kan man ju inte fortsätta spela. Nej, men precis. Det är omöjligt när man lämnar sitt tangentbord på det sättet. Eh,
i nästa generation så kommer man ta flera Nidalee spjut än någonsin i sina ansikten. Så att det... Så jag ger bara en försmak nu av hur man skulle kunna tänkas se ut med att man gör det. Ständigt. Och för maximal effekt så vet man ju naturligtvis att en Nidalee spjut ska tas med så lång range som möjligt. Ja du. Våran Teemo är väldigt mån om nästa generation. Men jag vet inte om jag uppskattar det riktigt. Nu, vet du vad jag har skaffat nu? Nej. Den frusna hammaren. Nej. Jo. Shit. Sjukt nästa generation. Nej, som ni ser nu så gick jag in i busken där och gick på alla Teemo svampar. För att... ja, varför inte? Precis som man kommer att tänka i nästa generation. Och det där är ju ett segerrop då. Men det är ju lite tidigt tycker jag för att skrika det. Kanske. Wow. Nu ska vi se vad man kan hitta på här. Ja, det är svårt att lira nästa generation alltså. Ja. Jag funderar på att iscensätta min egen död. Jag gjorde det där helt med avsikt för att visa på att man kan förlora också. Och nu har jag upp min AR-bild här som du kanske ser. Den är väldigt... Ja. Har du börjat på din AD-bild? Nej, Ari. Jaha. För att kunna... Vi körde AD som en... Som man gjorde i allra första generationen av Vienna. Ja, men precis. Det är ju lite på väg tillbaka. Eller det kommer ju aldrig bli gammalt. Precis som att ta Nidalee spjut i ansiktet aldrig heller kommer att bli gammalt. Ja, ser du.
Det där var nog i det övermodigaste laget. Jo. Men den som aldrig testar sina gränser kommer aldrig veta dem. Som en vis man en gång sa. Jo, men visst är det väl så. Visst är det väl så. Nej, nu tycker jag inte det är riktigt okej språk här. Jag tror att de skriver på engelska. Ja. Så att vi som inte vill använda oss av det slipper förstå det. Ja, men precis. Vi som helt enkelt ignorerar våra språkkunskaper. Ska vi prova något lite crazy? Ah, okej. Okay. Ibland kan man bli lite för crazy. Nej, det gick inte. Nej, det gick inte alls faktiskt. Jag vet inte riktigt vad jag vill bygga. Jag vet inte om det finns någon mening med att bygga någonting alls. Det är någonting som är... Oh, Nashus Tooth. Okej. Så att våra nästa generationsspel väntar fortfarande på sin, så att säga, sin första vinst. Men den kommer ju att komma. Det är ju klarare än vatten. Alltså den där Timon, han skrämmer mig något fruktansvärt. Ja, han gör ondare än vilket annat. Han kommer vara en kraft att räkna med i nästa generation, tror jag. Så. Kanske kan kasta och slänga in en virvelvind här inne. In i skogen? Ja, här, för det kan hända att han står här. Jo, just det. Ja, det var... Det var cooldown och grejer. Jag kastade den mot fel buske. För att visa på hur man inte ska göra. Det är ju meningslöst. Det är inte riktigt det jag tänkte där. Ja. Jag vet inte ens vad jag ska köpa. Köper en Archangel så här typ 20 minuter för sent eller kanske något liknande. Ja, tyvärr. Ja. Jag tror inte han hade gjort någon skillnad för 20 minuter sen heller i och för sig, men... Det kommer ju också vara viktigt i nästa generation att kunna... Oj. Ska vi se om Timo står i busken?
Ja, jag ska motivera det här någon gång. Någon gång innan en... Alltså jag vet inte, de har haft så himla foul language i chatten att jag knappt vill lägga upp den här videon för att... Typ... Jag vet inte. Det var nära lite en... ibland ganska trevlig community på League of Legends faktiskt. Oj. Nästa generations... Dödsstöld. Dödsstöld. Åh. Alltså de här nästa generations svamparna, de gör ont alltså. Yes. Ta dem, Seb! Aj! Ah, det blir jobbigt. Det blev jobbigt, ja. Mm. Gosh damn. Nu har jag ju Skype-ljud inne också, så nu kommer det låta lite plopp-plopp då och då, kanske. Plopp-plopp-plopp. Ja, kanske det. Nej, förresten. Jag tror jag har meddelanden liggande på mitt andra ljudkort. Kan hoppas. Nåja, om ingen hör dem så hör ingen dem. Det är bra. Det ser ut som att vårat Next Generation förevisning game kommer att förloras den här gången, Seb. Du tror det? Det är väl som det kanske borde vara då? Mm, jag tror det. Aj. Nej, nu tror jag att vi förlorade. Jo. Inte bara det här spelet utan även spelens spel. No. God damn, Seb. Japp. Fick just alla att förlora. Ja.
Men det är lugnt, jag är tillbaka om 10 sekunder. Då blir det Next Generation Janna Play här. Yep. Prepare to be amazed. Jag ska hålla mina ögonglober uppklistrade. Gör det. Precis vad jag menade att göra. Nu har ni ju faktiskt 40 sekunder på er innan Timon kommer tillbaka. Så ja, tanka tornet så kör. Om vi nu vänder och tar Teemo. Tankar du? Gå direkt. Så där ja. Alltså jag sa inget på slutet för att jag sa det inte.